Tjena Marcus Nyman, och jag tänkte göra den här videon för att jag har nått 60 000 prenumeranter. Och det är helt sjukt, jag förstår inte vad som händer. Det är 10 000 prenumeranter på en månad, exakt. För jag fick 50 000 precis på nyår. Och nu har det gått exakt en månad sedan dess. Det är helt sjukt. Så självklart tänker jag göra ett glädjerop. Yeah! Jag har inte riktigt hunnit dra ihop någon specialvideo för att jag har både varit sjuk den här senaste veckan här och jag har inte haft så mycket tid för att... En månad! Liksom, ni är galna. Men i alla fall. Så jag tänkte dra ihop någonting lite snabbt här nu då. Så att spontan livestream tänkte jag dra ihop nu. Jag är inte helt säker på när den börjar. Men det enda jag kommer göra efter den här videon spelas in, det är att rendera den här videon. Redigera den här videon och ladda upp den här videon och äta medan den laddar upp. Och antagligen kommer jag börja livestreama ungefär när den här videon kommer upp. Så får ni se den så kan ni gå in på länken och kolla om jag livestreamar, för att jag kan lika gärna ha redan börjat. Men ifall jag inte har börjat så är det bara att vänta en liten stund, för att den kommer komma. För att jag kommer börja livestreama så snabbt som möjligt. Men i alla fall, tack för ni som kollar, prenumererar, gillar, delar, kommenterar, skriver och så vidare. Tack så mycket, och vi hörs på livestreamen. Så antingen på livestreamen eller i nästa video ifall du inte kollar på livestreamen. För den är ganska spontan. Så förlåt för er som inte kollar på den, eller hinner kolla på den, eller vill kolla på den men inte hinner kolla på den. Det kommer antagligen fler livestreams i framtiden. Någon gång kommer de ha chans att kolla på den. Tack för mig, och jag tackar för er. Okay, hi all.